Nej, det där är inte trovärd. Vad fan? Varsågoda. Förlåt. Vem ska börja? Du ska fråga. Ja, okej. Hon har bara vänta. Där. Men ta lite skydd på dig först. Men alltså, vad fan är det här? Ja, gör inte miner nu. Helt ärligt. Jag gör inte miner. Jag kan inte. Men det är Gud som straffar mig. Ljudet rullar. Hur ska jag se liksom utav mina briller? Vad fan? Du vill mig bara illa. Alltså. Alltså, Logan suger rör. Nu följer jag med.